Jag älskar dig. Du slickar dig om läpparna i den torra kalla sommaren. Det invändiga blir utvändigt och det utvändiga invändigt. Jag hatar dig. Snart börjar det väl snöa också. Inget förvånar mig längre. Du vänder ditt ansikte uppåt och stiger när snöstjärnorna faller. Jag hatar dig. Jag älskar dig. Vårens program är vi väldigt nöjda med. Det är en väldigt fin sammansättning av författare, olika genrer, stilar, ålder och sånt där som vi är ute efter. Och roliga teman också. I slutet av mars så har vi tema Det förflutnas röster. Då kommer Sara Stridsberg, Anneli Jordahl och Mattias Hagberg och Ingela Strandberg hit och läser kring. De har bearbetat det förflutna på olika sätt i litterär form och så ska de läsa det. En liten larv kryper ut ur hjärtat, förvandlas till en fjäril, flyger ut i månljuset. Vi sitter på altanen, kan inte sova. Det går inte att sova när ens bror och bästa vän ska dö vid 37 års ålder. Vi sitter, pratar med andar. Vi som aldrig trott på något annat än det vi kunnat hålla i händerna sitter, pratar med andar som stjäl energi ur glödlampor så att ljuset slocknar ner i uthuset hela tiden. Är vi anordnat turnéveckor då så att runt i hela regionen. Så på måndagar så brukar vi vara Skövde. Tisdagar antingen Kinna eller Borås. Onsdagar alltid Göteborg. Torsdagar någonstans i Dalsland. Fredagar Vänersborg eller Trollhättan. Den här scenen räknas numera som Sveriges ledande scen för uppläst litteratur. Det finns vi saknar motsvarighet i Sverige, det som finns i Västra Götaland. Vi är störst i Sverige vad gäller sånt här. På ett år så anordnar vi ungefär 30 sådana här kvällar. Omkring 80-90 individuella uppläsningar. Och det är ju inte bara vi här i Göteborg, det organiseras i Göteborg, Forum för poesi och prosa, men på varje ort som är Skövde och Kinna och sånt där så är det en lokal arrangörsgrupp som gör mycket, mycket av jobbet. De arrangerar själva kvällarna där. Jag behöver hjälp. Blomman, sluta, vänta lite. Hon hjälper ju dig. Sluta, hon försöker ju. Du kan inte skrika på henne när hon försöker. Hon kämpar ju. Ingen känsla av gravitation i bilderna. Pärla, Toy Story 3 Barbie med Buzz Lightyear på klänningen. Klistermärke. Vi hade, som ni vet, överhuvudtaget inte en aning. Vi visste inte alls vad som hände. Vi kommer aldrig att förstå. Vi skulle aldrig någonsin komma att. Vi kunde inte tro att. Vi visste inte att.